Vi driver en hundägarskola. Men vad betyder det egentligen? Och vad är skillnaden mot en traditionell hundskola? I det här klippet går vi igenom våra tankar och vad du bör kunna förvänta dig ifrån en hundägarskola jämfört med en vanlig hundskola. Den största skillnaden är precis som det låter på namnet. Fokuset är på dig som hundägare i första hand och på hunden i andra hand. Vi vet att i 99 fall av 100 så gör hunden rätt om föraren gör rätt. Vi brukar faktiskt dra det så långt så vi brukar skoja med våra kursare och säga att deras hundar bara är med för att egentligen visa hur mycket de som förare har förstått av kursen. Visst, det är ett skämt, men det ligger faktiskt lite sanningar i det också. En hundskola fokuserar oftast på vad man lär hunden och är ofta bundet till varför moment man tränar och hur väl hunden kan utföra dem. Som vi pratat om i tidigare klipp så jobbar vi också på moment men för en helt annan anledning. Vi jobbar på moment för att bygga en relation mellan förare och hund. Vi använder momenten som ett tillfälle att träna vår positivitet, vårt gröna ljus som vi kallar det och vårt krav, vårt röda ljus. Så istället för att göra fler och fler och mer och mer avancerade moment, gör vi i princip bara saker man har nytta av i vardagen. Men vi ökar konstant svårigheten och störningarna för att få er som förare att lära sig att hantera er hund i alla situationer som kan uppstå i vardagen. Det finns flera anledningar till varför vi gör på detta viset. Den första av dem är momentlydnad. Den absoluta majoriteten av alla hundar på kurs är något annorlunda på kurs jämfört med hemma. Vissa är bättre medan andra är sämre. Vi kallar detta för momentlöjdnad och vi har gjort ett eget klipp om detta som vi länkar till nedanför här i beskrivningen. Och med tanke på momentlöjdnad ger det er som hundförare väldigt lite att få en hund som är lydig på kurs om ni inte har kunskapen att även lyckas på andra ställen. Därför är det mycket viktigare vad ni lär er än vad hunden lär sig. Nummer två Hundar förändras, det kan bero på ålder, mognad, löp och så vidare, som vi har gjort ett par klipp om här på sistone. Eller händelser och erfarenheter som också kan forma hunden något under deras liv. Så den hunden ni går en kurs med i ett antal veckor kanske inte är samma hund mentalt om ett år. Och då är det viktigt att ni som förare får med verktygen att jobba med hunden ni har, men också hur ni ska agera om den förändras, om den blir tuffare eller om den för den delen blir försiktigare. Men så att ni kan hantera den förändringen även i framtiden. Nummer tre. Ingen annan kan bygga en bra relation. Det är bara ni som förare som kan bygga en bra relation till er hund. Inte vi och inte heller någon annan för den delen kan göra detta till er. Tyvärr. Det hade förenklat jättemycket om man bara kunde lämna bort sin hund och få den färdigtränad tillbaka. Men det fungerade dessvärre inte, med några få undantag i alla fall. Nästa vecka kommer vi göra ett klipp just om utmaningarna och möjligheterna som finns med att få sin hund tränad av någon annan. Och med tanke på att det är bara ni som kan skapa en bra relation blir vår uppgift att ge er verktygen som behövs för att ni ska klara av det och inte bara hjälpa er att lära er hunden massa olika moment och kommandon. Nummer fyra. Människan är mycket enklare att förändra än hunden. En hund är vad den är. Absolut ändras hundar genom mognad och till mindre grad av erfarenhet som vi var inne på innan. Men detta är i regel ganska marginellt i det stora hela. Har ni en pigg hund med mycket då kommer den fortsätta vara det hur ni än tränar. Även om ni kanske lär er att kontrollera det på vägen. Har ni en trött eller kanske till och med en lite osäker hund kan vi givetvis motivera fram lite mer fart eller bygga upp en viss säkerhet genom goda erfarenheter. Men ni kan inte stöpa om den till att plötsligt bli en snabb tuffing istället. Och även om vi kanske inte kan stöpa om människor heller helt och hållet så är det betydligt enklare att ändra människan till att jobba på ett sätt som är lämpligt för den hunden än att försöka forma om hunden till att passa människan. Och som ni säkert vet vid detta laget om ni följer vår kanal så är det alltid hunden som bestämmer hur vi tränar och hur vi måste anpassa oss för att nå bästa möjliga resultat. Innan vi går till sista punkten vill jag bara passa på att be er att gilla klippet. I alla fall om ni hellre går på en hundägarskola än en hundskola. Nummer fem. Ni har även nytta av kunskapen med framtida hundar. Det som ger oss mest glädje i vår verksamhet är när vi får återkommande kursare med nya hundar och vi ser hur mycket de har med sig från förra hunden de har gått kurs med. Vi har nu haft kurser sedan 2009 och de senaste åren har det ökat väldigt mycket med folk som gick med valp i början på vår verksamhet och nu kommer tillbaka med nyvalp. ny valp. Den absoluta majoriteten av de som återkommer går väldigt bra redan från gång ett. Och det är inte bara praktiskt och en bra investering för kursarna i sin egen kunskap, utan det är också ett stort bevis för oss att det verkligen är en hundägarskola vi driver och inte bara en hundskola. Som jag var inne på innan kommer vi nästa vecka göra ett klipp om att träna hund åt andra. Så prenumerera gärna på vår kanal och aktivera notifieringarna på den lilla klockan så ni inte missar någonting. Tills dess tycker jag att ni ska titta på det här klippet som går igenom vad en bra relation mellan förare och hund är. Dels för att vi har nämnt det ett par gånger i detta klippet, men också för att det kommer att vara en viktig del av nästa veckas klipp om att träna hundar till andra.